sjukt irriterande. Alltså jag är förbannad nu så jag vet inte vad jag ska ta vägen alltså. Nu nerför! Jag ska vara 1 mil uppför nu. Känns rätt läskigt faktiskt. Jag ska se, jag tror jag har ett ställe här kanske. Var ska du sova i natt då? Vad är det för en idiot som lägger där? Det är någonting fängslande i att cykla långt, riktigt långt. Jag har tidigare cyklat genom Sverige från norr till söder och skrev den gången ner en lista på risker som jag trodde skulle kunna stoppa mig. De flesta riskerna inträffade aldrig, så denna gången vill jag öka svårigheten. Jag bestämde mig för att bege mig till Nordkap, eller Nordkapp som det eventuellt heter, för att därifrån cykla söderut längs norska kusten utan något specifikt mål. Denna gången skrev jag inte ner några risker. Det kanske jag borde gjort, för jag stötte på en hel del strul. Frågan är om något av allt strul skulle stoppa mig. Jag bokar en enkel biljett till norraste Norge för mig och min gamla racer. Det är även dags att uppgradera sig från farsans 2-manstält från 1970, så jag skaffar mig ett nytt, dyrt, ultralätt tält som jag bara hinner sätta upp som hastigast innan avfärd. Har man absinten här. Absint. Kanske. Att ta sig till Nordkap är lite av ett gissel. Från Göteborg krävs det 4 flighter, vilket får flygplatspersonalen att tro att jag ska åka runt halva jorden. Sista planet mellanlandar på flera ställen för att släppa av passagerare och jag måste dubbelkolla att jag går av på rätt hållplats. Att dessutom släppa med sig en cykel ökar risken kopiöst att något ska gå fel. Nu är jag i Honningsvåg, men det verkar inte som att min cykel är här dock. Nu är jag typ bara jag här på flygplatsen. Vi får se vad som händer. Okej, nu är det alltså då så här att min cykel har inte kommit med. Vilket är jävligt segt, för nu är klockan 7 på kvällen. Och jag letade väldigt länge för att hitta en flight som kom fram så här tidigt istället för att komma fram klockan 11 på kvällen. Och nu kanske då min cykel kommer klockan 11. Och då är frågan, vad ska jag göra? Ska jag sitta här på en flygplats som är inte allt för stor i kanske 2 timmar och vänta tills jag vet om cykeln kommer med nästa flyg, eller vad då? Jag vet inte vad jag har för alternativ. Skulle kunna gå in till stan på 2 kilometer och göra ingenting. Alla mina grejer är ju i cykelkartongen, så jag har ju inget tält, ingenting. Jag har faktiskt ingen bra lösning på vad jag ska göra nu. Jag vet inte om cykeln kommer anlända samma kväll, och jag kommer fram till att jag måste hitta en backup-plan ifall jag behöver övernatta i Honningsvåg. Efter lite velande erbjuder en kvinna som jobbar på flygplatsen skjuts in till byn. Ja, da hørte du ut og går her hver dag, og så Det här var en väldigt svajig start. Nu, det var en liten bit in till byn här, men nu var det en flygplatstant som skjutsade mig in till city, så nu har jag kollat att det finns ett rum på Scandic i värsta fall. Kan passa på
njuta lite av. Fantastiskt. Och herre jävlar, vad fan den största brandmanet jag sett i hela mitt jävla liv. Herregud. Sjukaste brandmanetet. Alltså, jag kommer aldrig få det här fångat på film, men vänta lite då. Världens otympligaste handbagage dessutom ska till. Vad är det här ens liksom? Det ser ju pyttelite ut här. Men alltså, ja, det är som är... Här är en jättestor båt, kustvakt. Och här är världens största brandmanet. Typ en halv meter i diameter. Jävla äckligt. Jag agerar extremt planlöst just nu. Jag går runt och tänker att jag behöver köpa gas till köket. Det kan man ta med på flyget. Men jag har stängt i en butik här. Jag ska nog sätta mig och äta någonstans. Så jag går bara runt här och inte vet vad som jag gör. Jag kommer min cykel, tror jag. Det verkar som att min cykel ska kommit här som jag promenerat in från stan här. Ska vi gå in och kolla. Där har vi den. Underbart. MacGyver-knep. En kniv. Jag kan äntligen börja montera min cykel och flygplatspersonalen går hem en efter den. Jag kommer vara sist kvar på flygplatsen den kvällen. Jag tror jag var en 30 000 grader. Blir det mörkare än så här? Nej då, det här syns vi var lite för mörkt för att... Men det är för att det är överskyat. Det är så mycket mörka skyat. Det gör det mörkt. Ja, precis. Ja, men nej då. Ja, det är bra. Ja, tack så mycket då. Ja, lycka till. Tack så mycket, ha det bra. När jag valde Norge som destination såg jag framför mig långa uppförsbackar och dåligt väder som de största utmaningarna. Olika former av problem får man räkna med. Det är såklart inte förvånande att cykeln skulle bli försenad, men trots det känner jag mig taggad. Det är såna här strul som gör att man vet att man är på äventyr. Vad jag ännu inte vet är att jag kommer få betydligt mer problem än så här. Precis midnatt och det är ljust fortfarande, vilket passar ju väldigt lämpligt som jag skulle hålla på och vela så här. Oj. Så här har vi då spektaklet. Hoppas att den startar nu bara. Packar upp cykeln och börjar bege mig norrut så lite som möjligt. Starten går liksom från själva Nordkap, men jag måste ju ta mig dit. Det är mitt i natten när det är helt ljust. Oj, väldigt bergigt. Magiskt landskap här. Klockan är typ 2 på natt, halv 2 gissar jag. Jag har ingen aning. Helt tyst. Jag är faktiskt inte ensam. Jag möter en hel del bilar och bussar och någon MC också. Så det är nog många som är här för att kolla på midnattssolen som lyser med sin frånvaro bakom det gråa här. Det blir en magisk nattcykling på dryga 3 mil som jag aldrig kommer glömma. Det är fler tappra cyklister som slagit upp sina tält vid Nordkap och jag lägger mig på rad. Jag tog mig till Nordkap. Jag hittade min tältplats här. Det är en massa andra tältar här. Så nu är det väldigt sent. Jag övervägde länge om jag skulle ta min varma sovsäck eller min ultralätta som är avsevärt mindre och lättare. Då jag har begränsat mitt packutrymme på cykeln fick det bli den lilla sovsäcken och jag börjar så smått ångra mitt beslut. Det blev en kall natt, men det är inte mycket att göra åt det nu. Nu är det äntligen dags att komma igång. Jag packar ihop mina grejer och tar sikte söderut. Det här är världens ände. Ser verkligen så ut också. Man fångar lite höjd här. Jag brukar säga att det svåraste är att ta sig till start. Och det var väldigt sant den här gången. För det här var otroligt komplicerat med 6 mellanlandningar. Och sista var ett litet flyg som stannade på flera ställen. Cykeln kom inte fram. Cyklar mitt i natten, 3 mil ut till världens ände.
Nu är jag här, nu känns det som jag är klar med äventyret. Men det börjar ju faktiskt nu. Då startar jag här. Ska leda ut cykeln till riktiga vägen. Sätt på cykeln där. Tiden börjar rulla nu. Och jag är igång. Att jag filmar hela resan medför möjligheter för tekniskt strul. Efter att bara cyklat några mil får jag felmeddelanden i kameran att minneskortet har slutat att fungera. Det kommer krävas att jag lämnar in minneskortet på dataräddning för att få tillbaka materialet som är filmat så här långt. Lyckligtvis är jag förberedd med ett extra minneskort. Det är svindlande höjder här. Väldigt Sagan om ringens landskap. Jag är snart tillbaka i Honningsvåg där jag kommer ifrån, så känns bra. Fixat gas. Första tunneln. 4 kilometer. Det kommer att bli värre snart. Nu snart väntar det här momentet, den vägsträckningen som är där jag spenderat enskilt mest tid åt att YouTubea och googla på innan. Nämligen den fruktade Nordkapstunneln. Det är alltså Nordkapstunneln som går under fjorden ut till ön här. Den går 230 meter under marken, så det är 3 kilometer rakt ner och sen 3 kilometer rakt upp i en mörk, kall tunnel. Det är nu det gäller. Vi gör den beryktade Nordkapstunneln. Känns rätt läskigt faktiskt. 200 meter ner under vatten. Det är ett väldigt orimligt ställe att vara på. Inga briller på. Kan vara dimma i tunneln, stod det. Väldigt oklart vad det betyder. Meter under havet. Svinkallt här. Det börjar gå upp för nu märker knappt det, för man ser inte skillnad på det. Typ börjar köra nu för att få upp värmen. Det är ett udda plats att vara på alltså. Shit. 1 kilometer kvar. Alltså, kör förbi en lastbil låter så. Flygplan alltså. Sjukt. Satan. Det var jobbigt. Svinkallt. Inte så mycket trafiken och så det var okej, men jag stannade en gång i uppförsbacke. Det kunde jag knappt starta igen för det var så brant. Men överlag var det ändå inte så farligt som jag hade målat upp på förhand. Kustlinjen i Nordnorge är något i hästväg. Det medför dock att det är svårt att hitta någonstans att tälta mellan de branta bergväggarna och de steniga strandkanterna. Kanske finns det något bättre ställe lite längre fram.
Så där, jag hittade inget bra tältställe vid vattnet. Det var lite stenigt, så jag hittade en camping här som är lite sunkig alltså, men får duga. Det ska regna idag, så nu har jag lagt lite extra tid på att fixa en optimal packning här så jag inte ska behöva stanna och vela för mycket med byta om och byta på hela tiden. Men vi får se hur det går. En rejäl störtskur sätter ton för dagen. Regnandet fortsätter och jag är blöt in på skinnet. Lars, en cyklist jag träffade på campingen, har fått nys om en rastplats med tak. Välbehövligt. Tjena! Vad skit är det? Jag är redo att ta med an regnet. Nu är det ingen höjdare att cykla. Jag möter upp Lars återigen som stannar till vid en butik. Vi enas om att dela på en hytte, antingen här i Alta eller om 8 mil. Efter en pizza väljer vi att ta en hytte om 8 mil. Living the dream. Det var cykelförbud i den lilla tunneln där vid bron, så att det var bara till att cykla runt det här gigantiska berget. Äntligen framme. Det här var fan pers alltså. Var det nummer 6? Det där tog betydligt längre tid än vi trott. Ljuset från midnattssolen förhöjer nattkörningen även om vi tappar känslan för hur sent det faktiskt är. Helt rätt beslut att ta en stuga igår alltså. Allting var blött. Nu ser det faktiskt ut som det inte ska bli så mycket regn idag. Hoppas att det stämmer, annars vet jag inte vad jag gör. Varit ute i 2 dagar, känns som jag varit ute i 2 veckor ungefär. Det är så jävla varmt uppför. Och så är det askallt nerför. Jag ska klä mig. Jag känner mig lite äckligt mätt. Lite däst. Helt utan förvarning, tror jag, inser jag att jag befinner mig i någon slags bergsbestigning som innebär cirka 400 höjdmeter på ett bräde. Jag lär mig snabbt att belöningen brukar dock vara en nedförsbacke i hästväg.
Så tredje dagen, det blev bara 11 mil drygt idag, men då var det upp för ett berg på 400 meter. Så det var tufft, men det var väldigt härligt att köra nerför. Det var ungefär en mil som var bara nerför. Nu ska jag gå och lägga med mitt tält som är där. De tog inte kort på den här campingen igår, vilket var lite dumt eftersom jag kör kontantlöst. Så det blev lite oklart om jag behövde betala eller inte. Jag förstod inte riktigt vad tanten sa, så att vi får se vad som händer när jag ska checka ut här. Jag slapp tydligen betala, men min kontantlösa inställning skulle visa sig vara en naiv strategi som skulle kosta mer energi redan samma dag. Nu kommer till första färjan som jag ska ta här. Jag får vänta en halvtimme ungefär här, men helt okej ställe att vänta på. Min telefonladdare har regnat sönder, men nu har jag äntligen fått tag på en ny. Och lite krismoment här, att han kunde ladda och ha någonting att lyssna på. Det myckna regnandet under andra dagen har letat sig in i elektroniken och jag lyckas inte ladda någon av mina telefoner. En nyinköpt telefonladdare av bensinstationskvalitet ger mig falska förhoppningar om att ha löst problemet. Nu är det en riktigt dålig sekvens här. Nu är lite problem. Det verkar som när det regnar så mycket här nu så har båda mina telefoner, 2 telefoner alltså, att laddporten har blivit fuktskadad. Jag kan just nu inte ladda någon av telefonerna, vilket är väldigt begränsande. Sjukt irriterande. Det blir lite sådär att det bara händer grej på grej nu. Sen ramlar ena framlampan av, eller jag har bara en helt från ingenstans. Jag kan stanna där. Sen kommer jag på en detour här vid en tunnel som jag inte alls var beredd på. Så det känns som att nästa strul hänger bara i luften här. En korrekt analys. Nästa stora strul kommer infinna sig senare under kvällen och även det strulet är av teknisk karaktär. Mitt fokus blir splittrat av alla tekniska bestyr. Så jag har problem med mobilerna då. Jag kan inte ladda dem. Så jag blir väldigt handikappad. Jag inte kan kolla någon karta eller lägga upp på Instagram. För guds skull. Nästa stora stad är Narvik. Jag borde kunna hinna dit imorgon. Bitti. Optimistiskt sett. Och där borde det kunna gå och hitta någon reparatör eller någon som kan rolla lite. Så nu är det inte så mycket att be för mer än att bara köra på. Solen skiner i alla fall, så det är riktigt gött och ganska snäll körning då. Platt för att vara platt med norska mått mätt då. Dessa berg. Fan. Och sån här 90-väg med en massa trafik. Så uppför typ 200 meter över havet eller något. Varmt är det också nu. Jag kommer på att det är lördag imorgon, så blir jag väl osäker på om den här iPhone-reparatören i Narvik är öppen. Så jag tror att kolla, men det verkar som det är det. Och nu lyckas jag faktiskt börja ladda en telefon här. Lite andrum. Det är 20 mil till Narvik. Och nu var det en svenlång nedförsbacke här. Hur lång som helst. Där får man ändå säga att de levererar här i Norge. Nu är det en riktigt fin kväll här. Så jag har en liten älv här. Alltså jag är förbannad nu så jag vet inte vad jag ska ta vägen alltså. Kom till campingen. Okej att de inte tar kort som igår. Men nu, de tar inte svenska kort. Vad är det frågan om? Ett visakort, de tar inte ett visakort. Det är väl tanken att det ska funka i hela världen. Och du kan inte ens gå och ta ut i pengar i butiken.
För att då klagar maskinen på att det inte går att ta ut för mycket, fast han i kassan säger att det går att ta ut pengar. Helt sjukt. Helt sjukt. Det går inte att ta ut pengar i någon butik heller, för bara för att jag har ett svenskt visakort. Jag trodde inte det här var ett problem man kunde ha. Så jag kan inte betala. Den verkar ha ett eget kortsystem i det lilla samhället. Så jag får bara fortsätta. Det är ju ljust i alla fall. Så jag håller utkik efter någon rastplats eller något också. Jag tror fan att det får bli alltså. Det är någon annan som har ställt det där. Det får funka. Det var någon slags rastplats som jag hittade. Så var det en husbil som hade tältat precis där. Ganska öppen plats, men jag tror att det får funka nu faktiskt. Så det var svinkallt en natt, men så fort solen kom fram så blev det asvarmt i tältet. Så här såg det ut då när jag hittade min plats. Så är det några konstiga hus här. Jag är väldigt förvirrad. Nu cyklar jag neråt. Rullar lätt nerför. Och här är det en fors som rinner uppför. Vägen går neråt. Forsen rinner uppför. Fattar ingenting. Ibland har man faktiskt tur. Jag hade räknat med att det skulle vara ungefär kanske 9-10 mil till Narvik idag. Så kände jag att jag kom iväg lite sent, för jag satt och snackade med norrmännen där i husbilen. Så cyklade jag på någon timme och sen plötsligt kommer det en skylt att det bara är 43 till Narvik. Och jag hade trott kanske det dubbla. Så att om det stämmer så känns det riktigt bra. I Narvik tar jag sikte på en solig uteservering vid vattnet. Det fanns ingen uteservering vid vattnet. Staden är inte designad så. Jag får leta efter en iPhone-reparatör istället. I Narvik! Äntligen! Stort delmål! Oj! iPhone-reparatören hade semester, så att jag kan inte laga min ena telefon just nu. Men jag har hittat en möjlighet att pumpa cykeln på Intersport här. Ska jag bara komma in varuingången. Jag hade 4 uppdrag i Narvik. Fixa iPhone-lagare, pumpa däcken, ta ut kontanter och äta en pizza. Klarade alla 4 utom iPhone-lagaren då. Men jag fick tag på ett wifi så jag kan ladda över lite appar och sånt. Så lyssna på ljudböcker och så. Om du tar en glass. Väldigt märkliga här på campingen som jag hittar nu. Så är det jättelång kö och så är det en tjej i kassan och så står det en tjej bakom och så frågar hon så här: kan du hjälpa mig i kassan där? Och då säger hon bakom: nej, väldigt konstigt, fattar ingen. Lite kortare idag också så, men inte så dåligt ställe jag hittar här ändå, tycker jag. Inte så pjåkigt. Klockan är snart 7, så jag kommer iväg tidigt här nu, för det är en färja som jag ska försöka hinna till klockan 10. Så det är lite på gränsen.
färjan här nu. Cyklat 3 timmar, kom fram med en kvarts marginal. Annars hade jag fått vänta 2 timmar på nästa. Min nattkörning upp till Nordkap i kombination med midnattssol har påverkat min dygnsrytm flera dagar efteråt. När jag idag kommer iväg före 7 känns det som jag äntligen tagit kontroll på dagen. Det känns bäst psykologiskt att ha jobbat in många mil före lunch. Jag väntar en bergsbestigning, ska upp till ungefär 400 meters höjd. Solen skiner och nu är jag förberedd. Jag ska vara 1 mil uppför nu. Jag har gjort snart 4 kilometer då. Solen skiner och riktigt jobbigt. Jag kom till toppen tidigare än jag trott och sen var det rätt nerför. Men det blåser, det kom så här kastvindar så att det ryckte till lite i cykeln så jag kunde inte stå på det. Jag fick hålla igen lite grann, det känns lite scary annars. Norge är de väldigt bra på att förklara vart man kan cykla och inte cykla. Här till exempel är en skylt så ser man att de har markerat vilka tunnlar man inte får cykla i. Och så är det en omväg man kan ta istället. Jag har ju redan naturligtvis koll på eftersom jag har kollat på webben. Rainkiss! Det var uppfriskande! Norge kryllar av tunnlar och jag passerar flera om dagen. De allra flesta är tillåtna att cykla i, men det är inte samma sak som att de är lämpliga att cykla i. En del är väl belysta, med generös vägren, en del är mörka med en betydligt stökigare vägren. Det var en tunnel här som inte var så rolig. Det var väl vägren med liksom en skarv som jag låg och balanserade. Så var det så mycket trafik och sen i slutet så gick jag till slutet min framlampa så stannade här och laddade lite. Det blev en 20 mils etapp idag. Riktigt bra, soligt och fint. Men på slutet var det en del jobbiga tunnlar. Där var lite struligt, en del trafik och så. Men får ändå säga att trafikanterna har god respekt för cyklisterna och håller undan. Så det känns ändå säkert. Men lite dåligt ljus i en del tunnlar. Nu har jag slått mig till ro här. Nu behöver jag fundera lite på hur jag ska komma vidare imorgon här. Jag är inte helt säker på vägen. Det kan vara en del färjor inblandat också. Det är nu en solig dag. Nu börjar det åska här. Tunneln här i regnet. Ösregna. Sitta någonstans och sova.
Kanske har en camping från, tror jag. Då regnar det lite grann här. Men jag har krypit in i mitt tält. Det är gött när man har varit ute ändå i det hårda och ruffiga ute där och krypa in i sitt lilla safe space på några kvadratmeter här. Kan man ligga där så har man alla sina grejer här. Kan man äta lite chips eller vad man nu vill göra. Herregud, vilken dag. Det är spöregna. Jag kom in här på campingen så tänkte jag att jag kanske skulle lyxa till min hytte idag. Men det var slut så jag fick sätta upp mitt lilla tält under ett träd. Gå in och duscha och komma ut massa blöta kläder som jag inte vet vad jag ska göra av. Hade varit gött med en hytte nu, men då sparar jag några 100 nok i alla fall. Det här är det glamorösa livet när man är på äventyr. Sitter här och äter lite pasta carbonara. Svängde även förbi en butik och köpte en liten lokal öl här också. Som jag får fira in den här måndagen med. Skål! Och det var en jävla push. Det var första färjan som jag skulle ta idag. Gick bara klockan 7:30 eller 13:30. Så jag fick gå upp tidigt. Dra på mig halvblöta kläder. Stick iväg först 7 kilometer. Tog den första färjan. Och sen var det 3 mil till nästa färja. Och då hade jag ändå 20 på mig. Så jag tryckte på som fasen över ett berg. Kom hit med 3 minuters marginal. Men nu var ju färjan sen. Allt verkar som. För att den var inte här. Så det var ett morgonpass. Lite i onödan här då. Färja. Det blev samma stress den här gången. Han med några minuter innan bara. Nu passerar jag Polarcirkeln här. Men jag är på en färja så att det är en liten grej där ute som markerar Polarcirkeln. Annars väldigt fin cirkel så. Efter en mörk vet jag inte, men blöt morgon, kall, hoppa mellan färjor, sömnbrist, somna på färjan. Så kom äntligen det här ögonblicket som jag har sett fram emot. Laga lite lunch vid en sån här fantastisk utsikt. Dessa berg alltså. Tar aldrig slut. Vad gött det är man ser en sån här skylt. Det är som en lite... Ja, man vet vad som kommer om man säger. Det blir nerför.
Jobbig morgon att komma upp här. Det ska regna lite grann idag. Får se hur det går till. Jag måste hinna med en färja nu så att jag får lägga på en brikett här. Jag är trött alltså. Jävla segt nu. Ingen energi överhuvudtaget känns som. Det är tidig morgon, jag är i Norge, jagar Johan. Jag ser att han har nog inte gått upp än, för på Instagram så är han inte online än i alla fall. Så tanken är nu att jag ska komma fatt honom. Han ligger ungefär 4 timmar framför mig. Jag siktar på en plats strax innan, eller strax efter där han är, Helgelandsbron. Och tanken är då att jag ska, precis som Stanley gjorde för så många år sedan i Afrika, letade upp Dr. Livingstone och säga den berömda frasen Dr. Livingstone, I presume. Så ska jag köra samma sak här med Johan. Vi får se om jag lyckas, eller hur svårt kan det vara. Han delar sin plats med mig. Så ja, det ska nog gå bra. Cyklat typ 2 kilometer, stannat 2 gånger för att byta om. Det blir för varmt, det blir för kallt. Jag tror att ta kaka. Jag hittade en felaktig ballerina-kex här. Den här övre delen är satt åt fel håll. Motivationen är nu låg. Alla kläder är fuktiga och jag ser på prognosen att det kommer regna hela den kommande veckan. Som grädde på moset misslyckas jag helt med att tajma färjorna idag. Men jag har ett planerat spontanmöte på gång. Så nu är jag snart ikapp honom. En halvtimme kvar cirka dit han är för tillfället. Så jag skulle egentligen varit ifatt honom, men Google lurar mig. Så ja, vi får se hur jag gör min approach här nu. Om jag ska bara så här, sladda mitt framför honom eller någonting. Jag har aldrig sladdat, men någon gång ska man första. Så eller så ligger jag och puttrar lite så här bakom honom. Så han undrar liksom, vad är det för en idiot som ligger där? Så, då har jag hittat honom. Han kommer här. Hjälten längs vägen. Nu en blöt göteborgare som kommer här nu. Och så får vi höra folkets jubel. En blöt göteborgare. Ja, kan man säga. Tjena! Jättebra! Detsamma! Alltså vad blött det är alltså. Ja, shit. Hur känns det? Va? Hittar du mig? Ja, alltså först trodde jag du hade stannat vid den här vikingabyggnaden där borta. Men den här bron, körde du på den eller? Ja. Satan vad det blåste där alltså. Ja, det stod 13 meter per sekund. Eller ja, men man känner så här att det liksom det kommer en så här kastvind som tar tag i styret. Det är lite obehagligt. Nej, benen är trötta nu. Jag kände jag igår började kännas liksom. Lite så här mjölksyra redan från start. Ja.
Med alla minneskorten och sådär. Så. Nu har jag mer plats på minneskortet att kunna filma sånt här kvalitativt material med. Det digitala, mobila kontoret. Precis. Som dök upp från ingenstans. Från ingenstans. Lycka till! Tack så mycket. Fortsätter jag med nya. Ska du kötta? Ska vi kötta på till kötta faktiskt? Ja. Köta. Fattar inte riktigt färjetiderna här. Det kommer en färja om 20 minuter, men det stod en färja här när jag kom. Plötsligt försvann den, så jag hoppas inte att jag missar den nu, för att i så fall stämmer inte den tidtabellen. Och då blir jag fast här ett tag. Vilket inte är bra, för jag har ganska många mil att jobba in. Ja, det verkar inte gå att lita på tidtabellerna här på färgerna. Så bara för att det står en tid på tidtabellen så betyder det inte att färjan går då. För det är väldigt mycket konstiga färger och bokstäver och grejer som inte går att förstå. Så det gick ingen färja nu, så att nu blir jag kvar här i en timme. Det är redan ganska sent, så att och därefter när jag väl kommer med den färjan så är det en liten bit till en färja nummer 2. Då blir det ett race, för då är det 16 km som jag börjar på 35 minuter. Så börjar jag ligga i 29 km i timmen, vilket kan gå, för det är ganska platt. Annars blir det ännu senare. Jag tappar flera timmar i detta färjekaos, som en rubriksättare skulle kalla det. Jag börjar tröttna på resans allt strul med minneskort, mobiltelefoner, det norska kreditkortsystemet och tidtabeller. Så där har jag äntligen åkt den här färjan, men jag cyklar 16 km och väntar på nästa färja. Nu är jag väldigt öde här. Det är ingen ö, men det är liksom en kustlinje som verkar helt isolerad. Så det kommer en färja om 10 minuter här. Får se om den gör det. Det har varit lite si och sådär idag med färgerna. Det är ganska sent nu, men annars är det väldigt öde här, som sagt. Helt alena. Kvällsforcering. Det är så jäkla motvind. Jag hittar någonstans att sova här nu. Jag tänkte tälta längs vägen. Jag ska se, jag tror jag har ett ställe här kanske. Jag hittade en tältplats här. Nu är det eviga mankemanget som håller på att ladda alla sladdar och grejer. Ja, det är inte sladdar när man laddar. Ja. Jag vaknade till i natt. Det var något som nuddade mig som inte borde göra det. Så jag gick upp och insåg att jag har ett ganska stort problem som jag inte tror att jag kan lösa här på plats. Min tältpinne har brutits av och gjort hål i tältduken. Så att nu regnar det inte just då, men det kommer regna ganska mycket de närmsta dagarna. Jag tror att jag har nått min gräns här nu för vad jag orkar med. Så här ser det alltså ut. Ja, jag vet inte, jag orkar inte ens kommentera faktiskt. Det är ingenting som jag kan ordna. Det är
funkar inte längre om jag inte har ett tält att sova i. Jag har inte energi att handskas med det just nu. Min resa slutar här. Nu har jag nästa problem, att ta mig hem härifrån. Vilket inte är så lätt när jag är mitt ute i ingenstans. Jag ska försöka få tag på John, se hur långt han har kommit. Jag tror dock att han har kört ganska mycket längre. Jag har hittat att det verkar kunna gå att ta en buss här till Trondheim. Det är lite oklart om man kan ta med cykel på bussen, men det skulle kunna gå. När det dyra tältet gav vika och det ska regna en hel vecka framöver känner jag att det kostar mer än det smakar att fortsätta den här resan. Jag var tvungen att ta ett snabbt beslut här så att jag fick hoppa på en buss. Det visade sig att det skulle gå en buss bara några minuter efter färden hade gått i land. Så jag var tvungen att bestämma mig direkt om jag skulle ta den här bussen, för att annars hade jag fått vänta flera timmar. Så jag hoppade på den, fick min cykel och den kommer ta mig till någon liten by som heter Grong. Och sen vad som händer där är oklart, för jag är fortfarande väldigt, väldigt långt hemifrån. Och det är svårt att hitta någon förbindelse. Ja. Så där jag kom med bussen till det här konstiga stället som heter Grong. Och så hade jag som tur så att min editerare John inte var så långt borta. Så att jag kommer få skjuts här hem. Och nu har vi packat ihop cykeln här i den här lilla bilen. Det blir nog bra. Ja, det sitter. Det sitter fast, va? 137 mil genom ett bergigt Norge får räcka för den här gången. Att cykla från Nordkap har sannoliken varit ett rejält äventyr. Även om jag haft mycket sol har de regniga dagarna tagit väldigt mycket energi. I slutändan är det allt strul med teknik och prylar som nöter ner mig och tälthaveriet blev droppen för mig. Tanken var att jag skulle ha köpt mig fri från tältproblem i och med mitt nya dyra tält. Att jag inte hade ett specifikt mål kan ha bidragit till att jag valde att hoppa av då jag inte hade en tydlig målbild över hur långt jag ville ta mig. Det ska bli skönt att få komma hem och slippa oroa sig för tekniskt strul. Det här tentet, det skickar jag tillbaka. Förväntar mig att de kommer ta fullt ansvar för dåligt materialval. Så, nu skulle jag gå och lämna tillbaka tältet och då händer det sjukaste. Hissen fastnar. Boom, sa det bara. Så fastnar hissen. Och nu är jag in på en servicesträckning i den här riktigt knakiga linan. Det här jävla tältet alltså, det är förbannat.